Det är en lykta där. Oj, gröna! Gröna! Åh, herre Jesus, det var nära! Åh, det doftar alltså gott! Åh, ja, det är... Jag tror det här behöver ta typ och minska ljudet enormt på det här. Nej, det är ear raping! Kolla, stackars lastbilen! Jag måste köra jätteförsiktigt. Åh, mina ögon! Jag borde haft reflex med mig. Ja, säkert. Vad i hela världen slänger den ut? Något för att dämpa röken kanske. Ja du, det är rök så det. Okej, okay. Jag känner mig stolt nu, jag blev vantad! Okej! Rök överallt emot. Det känns som att jag får min halsduk fast jag inte har det. Här ska slipsen. Ja, du. Det är en främling här. Främling. Vad är det för mig? Åh, herre Jesus. Vi ber till Gud och Jesus samtidigt. Det funkar. Ja, men det är väl bara... Jag luktar där uppe. Be till flaska, vilken flaska, där har vi en till lukte. Vilken flaska? Exakt, det är så typ snarare som här. Oj, jag har åkt.
Ja, det är ju inte varje dag du ser någon snurra på övergångsstället som jag gjorde. Om man kör en buss och man bara, liksom är människan nykter eller vad? Alltså, liksom han är den stackaren, han visste väl inte var han befann sig. Jag gick och snurrade på övergångsstället utan att rekorda. Han ja, där uppe vill man inte vara. Oh ja, man ska upp på luftkranen. Så ska man. Ja, du vet, så ska jag sätta en. Lite förverkare i. Nej, sätter man förverkare i på en luftkran, då kan du förvänta dig hela luftkranen flyga, shotta flöjten som i One Punch Man. Oj, vad händer så var det en jävla luftkran? Jo, du! Vad händer runt oss? Vad har hänt med förverkarena? Ja, det är väl ändå bättre att det är mindre. Det är tyvärr ändå. Är någon vaken? Mega bomba. Nej, det är inte varje dag det är. Om en dag som är ett stopp. Och de där skrikljuden. Vadå? Johan har elskol. Det är bra, jag vet hur jag rekordar. Det här går inte bra. Gott nytt år till alla er svenskar. Jag fick det ändå. Åh nej. Åh nej. Oj, han visar upp sig. Det är vackra saker det är. Gott nytt år önskar jag.